Västland, det här är Bertil Ludvig. Vi har upprättat posering vid Iboholmens slottsruin. Men civilisterna Anita Sjögren har inte påträffats. Inget främmande eller fientligt av den typ hon beskrev har påträffats eller observerats. Men Sigsban registrerade signalen. Fiende! Såg att fred! Nedkämpade! Vänta, sa han Anita Sjögren? Det är hon, det är min kompis. Iboholmens slott, det ligger nära där du är. Snälla, kan du ta dig dit och kolla? Jag är ledsen, Therese, men vi hörde ju att han bekräftade att din kompis inte var där längre. Men då kan den där spaningspatrullen ha varit de första som såg maskinerna. Jag vet, du har rätt. All right, då kanske var vid slottsruinerna det hela började. Det är värt att kolla upp. Du är nästan framme vid Iboholmens slott. Det viktigaste nu är att samla in informationen som vår spaningspatrull hittar om fienden. Förhoppningsvis kan det ge oss en ledtråd om de här maskinerna. Var de kommer ifrån och vem som skapade dem. Det är i alla fall något.
patrullen. Min pluton stred också mot en sån.